Pontus Mattisson, Stefan Odin, finalisten, Adam Larsson, Elin Andersson, Kasper Wiedahl, längst fram, det ser ut som Lerum, och det är Lerums Pontus Mattisson, orange tröja, andra plats, Stefan Odin, Märsta, 161, William Lindström, Malmö 3, 4 just nu, nummer 59, Adam Olmos Arsen, Moss, mycket stick, och vad trångt det är där bakom. Kom igen, det är inte det lättaste. Malmö, 3 plats. Sen är det nog sista kurvan. Ett, de har lagt sig på rad där. Lite väl odramatisk avslutning. Ja, ja. Bra kört. Vi hoppar in i B-final. Pojkar, 13.